Nu kan jag vara extremt kass så min hand har gått sönder. Oh my days, holy fuck! Nej, Oh my fucking... Holy crackball. Oh, holy skill. Oh, master! Oh. Nej, han är inte under dig. Sikta lägre. Oh, headshot. 2, 2, 3. She a baddie, rocks a link. Let me take her to the back, she wanna look at me. Headshot, 2, 2, 3. Bear rock, movie scene. Baby, let's turn up in this party, what's a wedding ring? My same haters in the club, we blowing up the scene. It's the same bulls, we turning up, we repping for the deep. All my homies play putting up 30s like it's Steph Curry. Okej, dags att starta musik. Okay, look at this clutch. Clutch. Oh, I'm so locked in. Oh my fucking... I'm so locked in. Fuck! Sluta applådera! Yo, boom. The thing goes. Jag vet inte. Vilken sida? Jag höger. Men vad fan? Ja, du får restarta datorn. Ja, det där var ju kris. Oh my fucking god! Holy shit. F1. F1. Okay, fuck you guys. No, it's a competitive, man. Don't care. Okej. Nu Alla är skakade. Hello. De vägrade göra en till vote. Ja. Oh, jag glömde ha vapen uppe. Fan vad är du? Medic! Medic! Please, medic! Oh. Så, Ja, det är... Han är låg. Det är låg var jag han. har 2 HP, guys. Ja, jag klatschar. Clutch vet jag inte mer, det är 2 mot 2. Jag klatschar. Jag tar båda 2. Okej, rakt in i väggen med crosshair. Alltså kan någon skjuta honom? Vi sköt honom. Alla 3 faktiskt. Ja men ändå så dog han inte. Nej, jag vet inte fan vad han har för medkit i bakfickan. Så om han nuddar en person till nu så... Milo, Ja. du är död. Okej, Men jag bara hoppas på det bästa, guys. wow. Ja, det finns 2. Alltså Milo, är du blind? Ja men, vad är det bästa, Jakob? Håll käften! Innan slänger in en gaska!